Vad snygg mössa du har, Elton. Vad snygg mössa du har. Kolla, Elton. Vi är lite off-road nu här. Kungen var det. Va? Oh, är du stor och stark nu då? Ja, är det dansa du vill? Du är så grym. Nathalie Eneke är kvinnan som lyckats påverka Malmös politiker att börja anpassa stadens lekplatser så alla har möjlighet att leka där. Även barn med funktionshinder. Ska vi stanna den igen och busa? Nathalie lämnade in förslaget handikappanpassade gungor till varje temalekpark. Malmö kommun har gett sitt godkännande och initiativet ska genomföras. Mitt namn är Nathalie Eneke, mamma till Elton som är 6 år som har fler funktionsnedsättning. Och jag är även ordförande i RBU Skåne som står för rörelsehindrade barn och unga. Alltså det är viktigt att alla barn inkluderas i samhället och det börjar med leken. Det börjar med att man får ta del av lekplatserna. Det vet vi alla. Och det är en anpassad lekplats exkluderar ju ingen, utan den inkluderar alla. Men utan sådana som Nathalie så vet jag inte hur lång tid det hade tagit för faktiskt vissa beslut att bli tagna. Den drivkraft och den starka röst hon är i samhället, det är ovärderligt. Nathalie är öppen. Hon är så hjälpsam hela tiden. Hon vill verkligen det bästa för Elton. Och inte bara för Elton, utan för alla andra barnen som har ju neurologiska skador. Alltså, mitt engagemang tar aldrig slut. Det kommer fortsätta utifrån att ja, Elton, jag blev vuxen en dag, men jag har sagt hela tiden att den här kampen, framförallt om lekplatser men alla andra kamper också, det ska inte vara ett bekymmer. När någon får ett barn som Elton så att säga om 5-10 år så ska inte lekplatser vara någonting som exkluderar. Det ska bara finnas där.